på den andra Melodifestivalen. Ta gott emot Alexander Rybak och Benjamin Ingrosso. Ja. Velkommen. Ja, tack snälla. Det var kul alltså. Benjamin, kommer du ihåg hvor du var da han vant den internationella finalen förra gången? Ja, men faktiskt. Säg inte att du inte var född. Nej. Hvor gammel var du? Nej, men jag hade precis lärt mig prata. Nej, jag skojar. Nej, men jag var... Nu ska vi se. Det var väl typ 10 år sedan eller något sånt där, va? 9, ja. 9. Då var jag 11. 10-11 år. Ja. Jag var faktiskt hemma hos Carola och tittade på Eurovision Song Contest. För att... Ja. Så du... Wow! Så det är alltså Pernilla Wahlgrens son sitter hemma hos Carola och kollar på Melodifestivalen. Ja, det blir precis. inte mer mello än det, liksom. Nej, men jag är en gammal vän till hennes son. Så vi hade suttit och tittat på en Jesusfilm faktiskt hela kvällen. Och käkat makaroner med falukorv och ketchup, vilket jag som italienare blir lite skeptisk till, ketchup och pasta sådär. Men nej, och då minns jag att jag blev liksom så här: fan, det där är skitbra alltså. Så jag sprang ut på hennes trädgård och låtsades vara Alexander sen. Så kul. I'm in love with a fairy tale. Jag tycker det var skitbra låt. Vad vill du säga, Alexander, att den succén gjorde med dig? Din personlighet. Med mig eller med min personlighet? Ja, med din personlighet. Alltså, är det väldigt lätt att mista sig själv lite mitt uppe i allt det här. Hvordan skedde det? Ja, för exempel så säger ju en kompis: ja, men ska vi ta en fotbollskväll? Fotbollskväll? Så du vad som skedde i Eurovision, eller? Jag har kanske inte tid till fotboll. Alltså man säger dumma ting. Så jag tror du är mer förberedd faktiskt. Du är 20. 20. Ja, men du virker proff och du har både huvud och hjärta på rätt sted. Ja. Det är ju ett eller annat med dere har ju det felles, dere to, att dere har varit lite sån vidunderbarn, stjärnor sedan dere var ganska unga. Och du gjorde ju musicals och höll på i väldigt ung ålder. Just det. Vem blev du på skolan? I skolan? Oj. Jag var väldigt speciell i skolan. Jag var inte den smartaste i klassen och älskade allt som inte hade med skolan att göra. Jag gick i perioder när jag var liten och var roller. Jag var aldrig mig själv, utan jag var Vanheden i Jönssonligan i ett halvår. Ja, det har jag också varit. Ja. Korta byxor och Med röda loafers. strumpor. Ja. Det är Olsenbanden. Ja, okej. Precis, Olsen. Vad sa du? Jönsson? Jönssonligan. Ja, Olsenmannen på norsk. De har en annan jingle. Det ska vi prata om sen. Ja. Nej, men och så då gick jag som Vanheden med hatt och var honom. Jag gick in i karaktär. Och sen var jag James Bond ett tag och sen så blev jag John Travolta och då färgade håret svart och ritade in en rumphaka på en sån här prick på hakan. Och så på alla klassfoton... Var du väldigt poppis? Eller Nej, jag hade inga vänner. Så, och problemet var att lärarna var inte de så här snällaste heller riktigt. För att eftersom jag sällan förstod vad, liksom när det var matte och sådär, så försökte jag liksom fråga, jag förstår inte. Men de trodde alltid att jag skulle bara leka dum. Så det blev ju lite sådär att man blev den där korkade killen som bara är konstig. Och, men när du ville underhålla och var det ingen som ville vara publik där? Eller alltså, grejerna på rasterna så spelade ju... Jag gick ju med en väldigt fin skola på Östermalm i Stockholm. Och där är det väldigt fult att hålla på med kultur och sånt där. Så jag passade ju inte in från början. Liksom. Det var samma skola som Victoria och de, alltså våran prinsessa. Inte många Vanheden där helt enkelt. Nej, det fanns inga Vanheden alls. Mer Wallenberg. Nej, precis. Nej, men hur strängt var det för dig, alltså, så, i förhållande till sån disciplin? Jag kommer ju från ett land
hvor det er veldig mye disiplin i Fra Hviterussland. Hviterussland, ja. Hviterussland, da lærer man å skrive og lese når man er 3. Wow. Men mine foreldre blandet den disiplinen med veldig mye kløkt da, og kjærlighet. Så de Hvordan fikk de deg til å øve, da? De var litt smarte også, da jeg skjønte at faktisk ikke alle barna skulle øve 2 timer hver dag etter skolen. Da sa de, ja, men du fortsetter med det, så får du den store Lego-kassen der og sånn. Så de var veldig smarte, fordi jeg følte at jeg hadde noe å streve mot hele tiden. Og det var kjempebra. Men jeg følte meg annerledes, og det tror jeg barn på skolen gjør uansett. Men jeg husker jeg kom hjem gråtende til pappa, og sa at pappa, jeg holder på med noe helt annet enn de andre, og de skjønner meg ikke. Da sa han til meg at vi som folk så er vi generelt bare redde for alt som er annerledes. Vi er redde for annerledes ting, og så må man tro på det ved seg selv som er annerledes. Og hvis man tror nok på det, så tror de andre på det også etter hvert. Og det var veldig viktig for meg å høre fra pappa. Fortsetter man med det. Var du også et annerledes barn? Ja, jag var ju Vanheden, fast jag varvade ju ganska mycket med han Dynamit-Harry Ja, också. bra. Och Papphammar. Och pappa. Ja, men jag var nog ganska... Jag spelade nog också mycket roller. Jag var ju ganska överviktig som liten. Och det var mitt sätt att få vara med, det var att göra mig rolig på min egen bekostnad. Alltså göra mig rolig innan någon annan hann reta mig. Alltså var roligast först helt enkelt. Och det var ju en jävla skola att gå i. Och för humorn alltså. Sen får man ju återerövra det för att liksom inte känna att man utplånar sig själv. Men det var ju precis samma. Vanheden är ju tacksam. Alltså. Strömberg är ett geni. Och jobba med. Ja. Du var jo du nevnte din russiske bakgrunn. Du er jo halvt italiener. I Grosso. Ja. Du bor fremdeles hjemme. Ja, jag bor hemma. Ja. Så du lever sånn tonåringsliv, altså? Jag gör ju det. Men jag lagar maten hemma i alla fall. Så jag får stå för matlagningen. Och Okej. så. Ja. Tack. Men har du fortsatt sånn affischer på rommet ditt? Og... Om jag har haft affischer? Ja, har du tonåringsaffischerna kvar? Ja, alltså... Mina låtskrivarkollegor var hemma hos mig en gång. Vi skulle käka middag och sådär. Och de blev helt chockade när de kom in i mitt rum. För att de var så här, de har inte tänkt på att jag är 19-20 år. Så när de kom in till mitt rum så bara... Benjamin, du är 12. Och jag bara, ja, jag har mina gosedjur kvar från när jag var 1. Och jag må ha liksom en Batman-docka uppe på hyllan och sådär. Och en Jönssonligan-affisch. Men jag gillar ju det där. Jag tycker det är nice. Hadde Jag du gillar affischer på rommet? Da? Ja, jeg har jo gutterommet mitt igjen hos foreldrene mine. Som jeg besøker. det, Ja, og der har jeg jo alle de... Jeg hadde mer sånn bilder av vakre damer, rett og slett. Det er sånn... Jennifer Love Hewitt, hva heter hun? Angelina Jolie, Pernilla Wahlgren, sånne. Mamma? Hvem hadde du? Ja, jag funderar på det. Vem hade jag? Jag var ju så bohemisk. Jag hade mer såna här vägskyltar som jag hade hittat ut och sånt där. Höga hattar och gamla stegar. Men jag tror jag hade Michael Bolton. Ja. Precis när han började bli Karl här uppe. Ja, just det. Var väl uppe och svängde någon gång. How am I supposed to live Twisted without Sister you? hade jag också, ja. Oj, bra. Men det er veldig bra spenn. Twisted Sister og Michael Bolton. Det er Ja, men virkelig en øppen person. det är nog precis så. Jag är en blandning av de två delarna. Nå skal jo dere er på vei til Lisboa. Dere skal konkurrere mot hverandre. Ja. Det her er det første gang du opptrer i utlandet? Utomlands? Ja. Ja, alltså ja, professionellt, ja, absolut. Hva mener du? Har du opptrådt? Ja, men jag har okej. Vi var, jag vet inte om man kan räkna det som att uppträda utomlands, men en gång, vi var i Kanarieöarna när jag var typ så här 9 år. Jo. Med familjen. Det räknas. Ja, det räknas. Ja, Nej, men, det var min mamma skulle gigga på någon så här italiensk restaurang 3 kvällar i rad tillsammans med, det var hon också, var en Elvis, någon som skulle vara Elvis. Impersonator. Ja, impersonator, ja. Och jag hade precis då börjat komma in i min Elvis-period. Så jag gick runt med Elvis-kläder i Kanarien, eller på Kanarien. Och då så frågade då så här, ursäkta,
mamma, tror jag kan få gå upp och köra Elvis med Elvis? Hon bara, ja, det får du fråga honom liksom. Så jag kollade innan spelningen och frågade, kan jag få köra? Och då var jag typ 8 år. Han bara, ja, absolut. Kan du röra sig? Jag bara, ja, jag kan. Nej, men så sen när jag klev upp där så började det komma folk över från alla andra restauranger. Och till slut var det fullpackat och alla stod upp och jag körde min Elvis-grej. Så kvällen efter fick jag köra igen. Och då var jag en av artisterna som skulle köra. Så, Det är ju grymt. det var mitt första utländska gig, kan man säga. Jag har faktiskt också spelat på Kanarieöarna. Har du det? Fast jag fick spela bakdelen på jag fick spela en häströv. I något som heter Miniklubben. Wow. Jag fick inte vara med nästa kväll. Men Nej, jag, okej. jag har också giggat Du var utomlands. för dålig. Nej, jag satt ju inuti röven. Det var ju ett skynke, så var det en i fram och en i bak. Och jag var bakdelen och viftade på svansen där. Men du var inte god nog till... eftersom Nej, men vi spelade bara en kväll. Och Det det var var bara en once upon a time, liksom. Ja. Ja, for det må jo være det største komplimentet man kan få, er at man blir invitert igjen. Nästa på nytt. kväll igen. Ja. Vi har før vi går videre i sendingen, så skal dere gjøre et lite musikalsk en liten medley, tror jeg. Jeg vet Gjerne. ikke mer enn at dere har bedt om å få inn noe Vi fant ut at sorry, nå avbrøt jeg Nei. deg. Men vi fant ut at våre låter har samme tonart. Ja. Och nästan lite Yes. samma vibe i ackorden och sådär. Så. Så vi har funnet hverandre i musikken. Da. Ja. Så Norge og Sverige stiller i Lisboa med samme tonart. Precis, ja. Er det et problem? Nei, det er 2018, baby. Ja. Få inn gitaren Kan vi bara gå til in Benjamin. smoothigt? Okej, shit. Ja, men alltså ska vi köra bara just att det är så roligt att de går i samma tonart och lite samma... Skal se om de fortfarande gjør det. Ja, precis. Jag kan börja... Ska jag se om jag ska sjunga icke-falsett den här gången då? Ska vi se. Kult. Just wanna dance you off. So don't you dare wait up. 'Cause I just wanna feel the moon. Go with anyone but you. And I might know. Yeah, I might know. Hey. I just wanna feel the moon. Go with anyone but you. And I might know. Yeah, I might know. Yeah. Roligt. Ja, men dere ses igjen i Lisboa den 12. mai. Tusen takk for at dere var her i kveld. Tack för att vi fick vara här. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.